Och jag kommer som sagt då att hålla dagens korta presentation på både finska och svenska, och ni kommer att få det här materialet jag går igenom. Eli pidän tämän lyhyen esityksen sekä suomeksi että ruotsiksi ja tulette saamaan tämän aineiston, mikä käydään läpi. Så det handlar om lösenord. Och faktum är ju att ju längre så desto bättre i fall av lösenord i alla fall. Och det lönar sig att sätta tid på att skapa ett starkt lösenord. Brottslingar har hittat på allt flera omvägsmetoder för att få tag på till exempel dina uppgifter med hjälp av olika bedrägerier. Och om då en bedragare lyckas ta reda på lösenord till något av dina konton så kan det komma åt dina viktiga person- eller kontouppgifter. Så därför är det viktigt att du skapar alltid unika lösenord för varje tjänst du använder. Och här är ju då några tips som vi ger ut som är bra att tänka på när man då skapar lösenord. Som till exempel, ju längre det är så desto säkrare är det. Och ett bra lösenord är lätt att komma ihåg men svårt att gissa. Men så kan man ju kanske använda sig också av en fras eller kanske en mening. Så det är då ett väldigt bra lösenord som är då väldigt långt och på så sätt väldigt svårt att knäcka. Om man tycker till exempel om fotboll så kan man ju skriva då lösenordet i form av en mening som att jag tycker om att spela fotboll varje torsdag kväll. Om hela den här meningen är då ett lösenord med några stora bokstäver och kanske en klockslag där. Och specialtecken så är det ju då ett väldigt långt lösenord som är väldigt svårt att knäcka. Så stora bokstäver, specialtecken är bra att få med in i lösenordet också. Förstås, om ni kan dialekt så är det ju väldigt bra att skriva ett dialektalt lösenord. Det kan vara svårt för någon att knäcka. Så det är bara till försök att skriva fint. Och förstås skapa ett unikt lösenord för varje tjänst du använder. Det har ni säkert hört förut. Och det lönar sig då verkligen att satsa på viktiga lösenord som man använder kanske till exempel för att återfå glömda lösenord som till exempel då lösenord till någon viktig e-post. Och kom då ihåg att aldrig ge ditt lösenord till någon annan. Inte ens myndigheter frågar efter det. Och så kan man ju förstås, om man har svårt att komma ihåg alla lösenord så kan man ju förstås använda sig då av sådana här password wallets som finns som då lagrar lösenorden och som man då kan använda vid bruk av, man plockar ut då lösenorden man behöver vid behov. Eli tämän päivän esitys koski sitten salasanoja. Ja mitä pidempi salasana, niin sitä parempi se on. Ja hyvän salasanan keksimiseen kannattaa uhrata hetki aikaa. Rikolliset ovat keksineet entistäkin ovelampia keinoja kalastella tietoja erilaisten huijausten avulla. Ja mikäli sitten huijari onnistuu selvittämään jonkin tilisalasanan, saattaa tämä henkilö sitten päästä käsiksi tärkeisiin henkilö- ja tilitietoihin, mitä sinulla sattuu olemaan. Ja siksi olisikin tärkeää, että palveluihin luotaisiin aina yksilölliset salasanat. Ja mitä pidempi salasana se on, niin sitä turvallisempi se luonnollisesti on. Hyvä salasana on myöskin sitten helppo muistaa, mutta vaikea arvata. Mutta nykyäänhän on myöskin keksitty käyttää lauseita salasanoina ja nehän ovat todella loistavia. Lauseiden avulla saadaan aikaiseksi helposti todella pitkiä salasanoja ja ne saattavat olla erittäin helppo muistaa, jos ne liittyvät vaikkapa johonkin harrastukseen. Esimerkiksi, että tykkään pelata jalkapalloa torstai aamupäivisin kello 9.00, niin siitä tulee pitkä salasanalause, jossa on myöskin numeroita mukana ja sinne voi heittää ehkä jotain huutomerkkiä, erikoismerkkejä, isoja kirjaimia sekaan, niin sitten siitä tulee entistä monimutkaisempi. Niin joku tämmöinen voisi olla erittäin hyvä salasana, mitä voisi hyödyntää, joka on vielä helppo muistaa. Eli isoja kirjaimia ja erikoismerkkejä myös mukaan salasanaan. Ja sitten murre, kirjoitusvirheet, puhekielen ilmaisut.
Ne ovat hyviä salasanoja myös ja ne vahventavat vaan sitä salasanaa. Ja niitä voi olla sitten erittäin vaikea myöskin murtaa. Ja luonnollisesti ollaan varmaan kuultu aikaisemminkin, että jokaiseen palveluun tulisi mielellään olla oma salasana. Ja varsinkin tämmöisiin tärkeisiin salasanoihin, joita käytetään vaikkapa unohtuneiden salasanojen palautukseen, niin näihin salasanoihin kannattaa panostaa. Eikä kannata koskaan sitten kertoa kenellekään mitään salasanojaan. Edes viranomaiset eivät kysy niitä koskaan. Sitten jos on vaikeuksia muistaa mittavaa määrää salasanoja, niin kannattaa käyttää jonkinlaista salasanalompakkoa, mistä sitten voi poimia niitä salasanoja sitten tarvittaessa. Och här har jag då några fler tips när det gäller då lösenord. Då jag nämnde ju då det här att man kan använda ett program för lösenordshantering. Och det här programmet kommer då ihåg dina lösenord för dig. Och man förbättrar då sin säkerhet och ska då gärna skapa ett unikt lösenord för varje tjänst man använder. Och spara det då i det här hanteringsprogrammet så är man på ganska säker fot. Och förstås, nu har vi ju senaste tiden, kanske redan för ett år sedan, så har ju 2 eller flerfaktorsautentiseringen dykt upp och det är ju då en väldigt bra sak med tanke på säkerheten. Så det ska man då väldigt gärna använda sig utav och det här var ju då en sak som vi lyfte upp föregående gång när vi hade cyberakuten. Och där fanns då en lista på instruktioner hur man tar då i bruk tvåfaktorsautentiseringen i de flesta tjänster som finns. Och det funkar ju då på det sättet att inloggningen kräver då förutom lösenordet även autentisering till exempel med en mobiltelefon, lösenordslista eller kanske någon personkort till och med. Och för att då verifiera då vem man är då i 2 steg, det är sån här då idén med tvåfaktorsautentiseringen. Och det lönar sig faktiskt att använda sig av alltid när det är möjligt. Ja tässä tulee vielä muutama lisävinkki tässä lyhyessä esityksessä tänään. Eli kannattaa käyttää salasanojen hallintaohjelmaa, mikä tuli jo tuossa mainittua. Eli se muistaa salasanat puolestasi. Ja tällöin kun tämä on käytössä, niin kannattaa keksiä eri salasana jokaiseen käyttämään palveluun ja tallentaa ne sitten siihen hallintaohjelmaan. Ja näin se turvallisuus kyllä paranee merkittävästi. Ja sitten tässä edelliskerralla, kun oli tämä tietoturvaklinikka, niin sivuttiin myös sitä monivaiheista tunnistautumista ja silloin annettiin kohtalaisen pitkä lista siitä, että miten monivaiheinen tunnistautuminen otetaan käyttöön useimmissa palveluissa, mitä nyt on olemassa. Ja tässä vielä tätäkin otan ja nostan esiin tälläkin kertaa, että sehän parantaa turvallisuutta merkittävästi, jos monivaiheinen tunnistautuminen on käytössä. Eli tässä kyseisessä tapauksessa, kun monivaiheinen tunnistautuminen on käytössä, niin palvelun kirjautuminen vaatii silloin sen salasanan lisäksi myös tunnistautumisen jollain toisella tavalla, kuten esimerkiksi kännykällä, tunnuslistalla tai ehkäpä jopa jollain henkilökortilla. Ja tätä kyseistä tunnistautumista tapaa on erittäin hyvä käyttää aina, kun se on mahdollista. Se parantaa turvallisuutta merkittävästi. Ja tässä tämän kertainen lyhyt esitys. Kiitos minun puolestani. Nu här är då den väldigt korta presentationen för den här gången. Tack för min del.